Assalamu alaikum. Sayfullah, Hudestoy, Mogstos, Astoy. Sayfullah, Abot хозяйкина от февраля молодости, они рисуют на 2 месяца курс лечения. Курс лечения на 4 месяца, и на 2 месяца молодости, они рисуют, говорят, я шимбаттан да уйцер дуэт, я садар бхилаял. Så det är det där preligt som du har mitchana iksa du har apparat i bost lättstört har råkat mål måste rolig inåt som där bisan skinbattan du har skich där du har dawdaras sansin dina dawda där också i mål måste Kich khirdu, mats khirdu, elftuan.